Vad tidigt du är hemma. Hälsar vi inte idag, eller? Nej. Ja, det var bara mackan och de som kastade in mig i duschen igen. Men han är inte tänt. Ja. Men det kommer sen, va? Bra. Ja, tja. Mackan utan sin backup. Ingenting. Jag hänger med, va? Vad ska jag göra? Jag tänker inte slåss. Jag vill inte slåss. Alltså, jag tänkte ju ringa Ahmed egentligen. Vad behöver du mig till? Jag vill bara ha någon att prata med på vägen. Typ. Alltså, jag klarar honom själv, det fattar du. Jag tror jag aldrig vunnit över det här spelet. Du har inget annat liv än det här, eller hur? Jo. Alltså, jag såg Dr. Phil igår. Och då snackade de om hur människor överkompenserar sina svagheter. Tänkte jag faktiskt på Mackan. Hur du vet att han... Ja, han gymmar ju 5 gånger i veckan, så det måste ju betyda att han har kuk stor som ett lillfinger. Jag har varit på Mackan. Vart ska du, Owe? Ut. Hej då, Maria. Byta skolan nästa gång. Jag har flyttat till Zinken där farsan bor. Ja, det är Ahmed och Jonte som går i samma skola. Jag tror inte du träffar din pappa så ofta. Så jag hänger typ med dem varje helg nu. Med flippade. Vet du vad Jonte gjorde förra veckan? Nej. Du vet byggnadsställningarna där vid Högerlidskyrkan? Mitt i natten så började han upp och dra ett stort jävla VPC. Alltså White Panther Crew över hela jävla stället. Nej, jag är en idiot där. De är ju lugna om man känner dem. Men Amers kusiner. De har vapen och grejer. Så det kan vara bra om någonting händer. Vad fan är det för fel han pratar? Ja, det är Mackans farsa. Okej, okay. Kan ge en lite pantburka så kan vi se om han kan köpa folkbärs till oss. På mellanstadiet, på skolavslutningen, så var det bara Mackas mamma som kom. Men och? Vill vi ta en utanför hans port istället? Det snöat. Jag orkar fan inte vänta kvar här längre. Nu ska du ringa Ahmed istället, alltså. Ove, varför ringer du inte Ahmed då? Men stick då!
Men vänta. Förlåt. Du är så jävla dum i huvudet ibland bara, Ove. Ja, alltså egentligen så känner jag inte. Ja, men då gör jag inte särskilt bra. Ja, eller jag har ju inte deras nummer för jag har bytt mobil. Eller vi såg dem. Egentligen så känner jag inte ens dem. Vi var bara på samma konfaläge. Skitsamma. Skitsamma, det är lugnt. Vi drar nu. Nej men hörru, han kommer ju där. Han kommer ju där. Nej men pappa. Där. Nej men kom igen nu. Kom igen nu Ove. Kom fram. Tja. Harley. Man ska köpa bärs din farsa eller? Hela fitta. Vad fan är du här? God eftermiddag. Marcus, så. Den här är kompis eller? Nej. Han är ingenting. Ja, det är klart det är någon. Allt vet jag förresten. Kul att träffas. Vi ses imorgon. Okej. Okay.